Oj, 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 oj. Nej, nu är Lucky på här. Lucky, tyvärr. Vi sätter dig på paus. Älskar dock Lucky. Men alltså, nu måste jag göra saker här hemma. Det går inte att bara kolla på Lucky. Nej, nej. Hej, boer och välkomna till en ny video. Vad är det för konstig inställning jag har nu? Jag har märkt att jag har haft en konstig inställning på min kamera, så därför har det varit jätteljust, jätteöverexponerat. Ja, nu är det löst. Idag, nu är det dags. Det här är inget samarbete. Jag har beställt hem det här själv. Påsar från Sellpy. Jag behöver rensa min garderob. Ni ska få hänga med. Och så ska jag skicka det till Sellpy. Jag har aldrig använt Sellpy innan. Utan det här är första gången. Och jag har tänkt på det skitlänge att jag vill att prova det. Så today's the day. Och jag behöver rensa min garderob. Mycket plagg som jag har tröttnat på. Som bara tar plats. Och då är det så mycket roligare att någon annan kan ha dem. Och jag har ju väldigt mycket roliga plagg i garderoben. Som någon annan kan få ha lite kul med. Så att säga. Så ja. Det är väl bara att dra igång, alltså jag vet inte riktigt. Eller vi kanske behöver öppna det här först då. Alltså jag vet inte hur det går till med Sellpy. Riktigt. Men det kanske är lika, ja, för jag tänkte först att jag skulle bara slänga allt på golvet. Men det är nog bättre att lägga det i påsarna på en gång. För annars blir det mer kaos. Så att säga. Okej, här har vi påsarna. Jag beställde hem 3 stycken påsar. Och jisses, de är jättestora, vad bra. Jag var rädd att de skulle inte vara tillräckligt. Se, då är det bara att sätta igång. Jisses, nu ska vi se här. Här har vi ganska mycket nya plagg. Som jag inte har haft tid att använda särskilt. Så de vill jag ju spara. Jag har ju mycket byxor och så som har blivit för smått. De här är skitcoola för att de har en sån här kedja som är riktigt sån Y2K. Som går upp här som en stringtrosa. Men de har varit för små sedan start. Och de är från Bershka. Och Bershka kan man inte skicka tillbaka tyvärr. Men här uppe har vi ganska lugnt. Här har vi lite mjukisar och sånt som ska in i sovrummet. Men jag har bara haft dem här provisoriskt. Här har vi mycket som jag har kikat i den här. Någon sån här. Nu är det här nere. Här har vi byxor. Och sånt. Och tröjor. Den här tröjan. Jag har använt den här så mycket. Jag har älskat den. Men den har gjort sitt nu. Det svider lite, men den har inte kommit till användning. Och då ska jag inte ha kvar den. Här har vi ett par byxor som också är för små. Så det suger ju. Snygga är de i alla fall. De passar. Alltså de här passar ju inte. Alltså det är så ledsamt. Det är såna här Zara byxor som tyvärr det passar inte. Rumpan har växt, låren har växt. Här har vi några mer blommor på. Massa roligt, kul ju. De här manchester. Passar. Snyggt. Då ska vi se tröjor. En stickad tröja. Svårt med där. Här har vi någon tröja. Bort med den. Hjälp, jag börjar redan fylla den här ju. Hur ska det få plats? Men den här vita vill jag gärna ha kvar. Så länge. Mm. Här har vi, de här hittade jag second hand, men de har inte riktigt kommit till användning tyvärr. En vit skjorta, bara en av, den kan jag ha kvar. Ett andra skjorta, den här har inte kommit till användning. En sån här kroppad. Jag har några liksom varianter av skjortor i några olika färger. Och de är nice att ha till, vad heter det, till stranden typ. Sen har vi ju den här skapelsen. Alltså den är en sjuk look. Med en kjol och en jacka. Men jag hänger inte på något coolt event. Som man kan ha det här. Hade jag gått och handlat i det här på ICA så hade någon ju ringt polisen eller något. Här har vi bra ju. Ska vi se. Klänningar. Här har vi mycket kul. Alltså de här två. Alltså de är så fina. Och jag kommer spara dem. För att någon gång så vill jag använda dem bara. Alltså. Jag dör. Tänk den här på typ. Jag vet inte vad jag ska ha det till. Men säger jag som kastar bort den andra här. Som jag inte vill komma med. I love.
It's so extra and I'm here for it. Här har vi en klänning. Den är väldigt fin, men åh nej, väldigt fin. Lite så proper klädning, den är väldigt fin, men den har inte kommit till användning. Jag tror jag måste öppna en ny påse nu för att alltså kolla vad fort det gick. Hur mycket kommer man hinna? Den här är ju väldigt fin. Men alltså så här, de har haft sin tid. Jag hade dem typ så här 2020, så använde jag de här väldigt mycket. Men jag är ju trött på dem liksom. Här är också en jättefin grön. Den här, superfin, men lite liten för mig. De här två är ganska lika varandra. Men väldigt fina, men tyvärr 34 liksom, jag får inte på mig 34. Samma med den här, alltså så fin. Alltså vi gör det här ändå bra ska jag säga. Alltså den här, alltså den är så snygg. Jag älskar den här. Oh, ja. Men alltså jag får inte på mig den längre. Och den är för kort. Alltså den är så snygg. Alltså så fina. Så fina. En lång vit. Väldigt fin. Några typer av skjortaktiga klänningar. Den här är ju väldigt fin, men nej. Time for a change. Här har vi lite hjälp, alltså allt är väldigt fint, men mycket är lite litet liksom. Snyggt! Det flyter på det här. Alltså jag har så mycket stickat. Och jag önskar ju att jag hade tid att använda allt. Den här får jag fundera på. Den här har gjort sitt. Det är ändå ganska mycket som jag vill ha kvar. Mycket färgglatt sånt, jag älskar ju det. Oj. Aj. Vad bra. Inte lätt att komma fram här inte. Men det känns skönt. Alltså så här, nu är det höst. Nu behöver jag byta ut lite här. Rensa. Det behövs. Den här är jättefin, men den är för liten för mig tyvärr. Den här är lite liten, den är lite tajt. Jag gillar ju när stickor är lite lösare liksom. Så det här flyter på så bra. Nu i höst så har jag lite inriktning. Alltså såhär grungy Y2K. För jag tänker att det typ passar in väldigt bra. När det blir lite mörkare ute. Och sådär. Och sen så jag ska be. Jag vet att det är en kompis som vill kika igenom lite plagg innan jag skickar iväg. Så att det ska hon få göra. Nu har vi rensat ut lite här. Japp, alltså det här går så bra. Vi kommer ha rensat hela min garderob på typ alltså 20 minuter. Men jag är inte så här jättemycket så här sentimental kring grejer. Utan det är verkligen så här. Ja men så inte, då slänger vi. Eller, inte slänga, ni fattar. Kika här på mina toppar och sånt. Pony, my little pony. Alltså det gör ju ont i mig att den här är ju flytande. Men det är så cute. Det är så fint. Ah, det gör ont i hjärtat. Det gjorde faktiskt ont. Alltså den är helt magisk, den här blusen. Men jag har ju inte använt den. Men liksom, den är så fin. Nej, nej jag har kvar den. Lite till hörni. Lite till. Den är också skitsnygg. Jag köpte den på second hand. Men jag var för liten. Det är så typiskt. Jag är inte sån, jag hatar ju att prova kläder. Alltså det är i butik. Hatar det. Jag har så mycket söta toppar. Den här, så fin. Så fin, den ska vara kvar. Och det är liksom så här, när man provar en ny stil, då är det ju väldigt svårt att veta. Vad tycker jag om det här? Gillar jag de här typen av
design av plagg, alltså för fitten, vad säger man? Alltså så de sitter och sådär. Och det vet man ju inte förrän man har provat liksom. Så att jag är ändå glad över att jag vågar prova grejer. Det blir bra. Alltså tre stycken. Nej, vet ni vad? Vi skiter i den också. Det gör vi. Det är så mycket kvar blåsat. Vi skiter i det. Nu ska ni få se the aftermath. Här har vi hur mycket galja som helst. Och här har vi tre stycken proppfulla påsar. Alltså gilla den här videon om ni tyckte att jag gjorde det här bra eller? Och vill ni ha fler rensarvideos framöver? Let me know. Jag gör det supergärna. Men det var den omgången. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!